Tunga grabbarna. Skicka emot mig. Hålla emot det. Kör lite passning! Över! Bra Oliver! Följ med där! Support! Support! Ännu närmare in, killar! Jag tillbaka! Titta på början! Kapp! Support! Det kan ta! Bra stäng, Sebbe! Bra, Sebbe! Kom igen!
Kom igen nu! Det är din Oskar. Det här var första försöket.
Jag ser inte på tiden här. 10 minuter, ja, det är snart slut på det var. Ja, vi ledde. Oj, titta. Bra! Bra, Oliver! Mycket bra! På! Bra, Liam! Lite högt. Härligt, Oliver! Han är en bra tacklass. Alltså. Bra! Så ska vi se! Kan man tycka att den blir bra. Det är en gångspel kan man tycka. Tiden är ute faktiskt. Aj då. Aj. Bra! Mycket bra! Support! Hjälp honom, Sebbe! Axel! Härligt, Liam! Kick! Bra spel nu! Bra spel, grabbar! Riktigt bra!
Men det var lite jobbigt i början av säsongen. Ja, jo, men då gipsar de säkert. Gipsar de säkert. Folk kommer tillbaka till... Det är riktigt så svårt för oss. Ja, svårt. Ja, ja, ja. Jo, men det är mål till alla, ja. Nej, nej, nej. Härligt, Andreas! Stål! Stål! Vi har andra redan. Andra redan. Vi har ett sång i flänken. Ibland är folk som är lata när det går så bra. Som kan få bra sätt. Ja. Ny boll. Sebastian är bakom! Bra stål! Bra stål!
Byte, byte. Två minuter, grabbar. Två minuter. Två minuter kvar, grabbar. Typ. Oj, det är hot. Det är bara någon minut nu, grabbar. Bra, Andreas. Det är bara någon minut på. Kör! Oj, it wasn't over. Still a line out. There was 1 second left when you kicked it. Get up, guys. Last play. Kör! Kom igen, Sebbe! Kom igen! Grip på flexen! Bra, Axel!